Dr. Låsen Riesling Bärenauslese. Och några ord om producenten då först. Den här vackra egendomen som ligger precis på kanten till floden Mosel har drivits av den karismatiska Ernst Låsen sedan 1988. Man har en lång tradition av vinodling. Familjen har över 200 år av vinmakning i bagaget. Och även här har man vingårdar i de allra bästa lägena. Och Låsen menar att vinets själ speglas av såväl jordmån, läge och vinmakarens passion. När Ernst började göra vin på familjens egendom så var ambitionen den att ta tillbaka den glans som vinerna från Mosel en gång haft. Och att återigen sätta dem på kartan som bland de bästa i världen. Ernst Låsen arbetar med traditionella tekniker och har anammat den gamla fatstorleken foder och låter många av sina viner genomgå spontan jäsning och sedan lagras på sin jästfällning. Och här alltså, här har vi en riktig god sak. Det här är ju rejält sett 136 gram restsocker per liter. Ja, fin färg också. Ja, fin. Mm. Verkligen får lite, så här, lite mer åt bärnsten, lite guld, härlig. Ja. Och vilken doft alltså. Ja, hur skulle du beskriva det här? Ja, men det är ju massa så här, vad heter det, honeycomb, honung och har mycket saffran också. Mm. Och den här specifika botrytisdoften till. Ja, verkligen, som också som är lite av det här saffran sagt. Men det finns en liksom en russinton, det finns lite nästan lite någon slags nötighet eller lite marsipankänsla. Alltså det här är vuxen godis på något sätt. Det här är glädje, ren glädje. Måste jag. Och så får den en så enorm koncentration i munnen. Och att den nästan känns lite nästan lite så här lite hög viskositet, ja, som heter, alltså den trögflytande, lite trögflytande, ja. Och mycket, jag känner mycket aprikos här också, väldigt. Och återigen syran som ändå slår igenom i slutet och håller ihop hela den här trots 136 gram restsötma, vilket det är mycket, det är, så att säga. Det är ingenting att snacka om. Nej. Men nu är vi inne på dessertvin. Ja. Vad har du någon sån här spontan go-to-dessert som du skulle servera till det här? Jag tänkte lite på en sån här Eton-mäss eller något sånt där, till lite maräng, bär. Verkligen. Väldigt ostvänligt också skulle jag säga. Eller absolut. Hur? Ja. Lite så krämig ost. Till och med, men också en sån salt, lite mögelost. Blåmögel. Gud vad gott. Jag tänker också, jag serverade det här någon gång på en middag med vaniljpannacotta och hjortron. Jag kan säga att för det finns ju också lite hjortron-touch. Den kan lira bra med, absolut. Ja. Och så den här lite knäckiga, som när man smälter socker. För det finns ju också i den här doften. Just det.